Lunds BK vann. Och där blåser Dino Demo igång matchen via Expressen och Sydsvenskan, så önskar jag er varmt välkomna till matchen mellan Lunds BK, högersidan och Axel Pettersson. Inlägget kommer och nick. Elliot Stroud! Sandström. Sandström, avslut! Adam Engelbrektsson, skjut! Jovic lägger in bollen, bicykleta! Solosson får tillbaka bollen. Kan han komma till? Han har letat sig in på offensiv planhalva. Chippar in den till Diteje. Som... Idar slår in den bollen. Bra aktion! Skål! Avslut utifrån! Rättning. Klacka. Låter nog Axel Pettersson fortsätta. Avslut! Det blockas. Och där blåser Dino Demo av matchen. Där vi får ett slutresultat på